Delat sig på nytt. Andreas Andersson. Bra inlägg. Och där kommer avslutningen och det är mål. Ja, det är en perfekt avslutning av Mats Rubat som i övrigt har varit ganska anonym i den här matchen tycker jag. Men den här, bra nedtagning och distinkt avslutning med högerfoten. Mats Rubat. Här får han ju god tid på sig att måta in sig också. Ett, tre med 12 minuter kvar att spela. Väldigt fint inlägg av Andreas. Ja, det är fint. Andreas tittar upp här och slår ett fint inlägg. Och där får ju Mats Rubat väldigt god tid på sig där ute. Lite slarvig markering hos Djurgårdsförsvaret. Men en härlig avslutning. Mats Rubat alltså målskytt igen. Han har ju börjat göra mål här på sistone. Hans fjärde allsvenska mål den här säsongen.